Den här kommer att fylla restaurangen med mig när jag inte är där. Det tror jag att Karla inte med nu, för då hade det blivit massa kaktusar. Hur mår man? Halvkrispig deg, tomatsås, ost, pepperoni. Yes, I used to say, show us your magic and give us something spectacular. On my way, buddy. Thank you. Cheers. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. Que pasó esto yo solo cuenta todo. Y si tú quieres te ponía a buscar. Como tú lo mueves a pam pam, haciendo locura. Oh, this is my cup of tea. Wow. Solo amaneciste en mi cama. Man kan tro att det är söndag idag, men det är inte söndag. Det är måndag, men det känns som en söndag. Det är slappt. Och idag ska vi göra något kul. Idag ska vi göra de två sakerna som jag älskar mest här i världen. Vi ska köpa blommor och vi ska äta mat. Jag måste bara kolla om man kan få grejerna utkört här. Jag vet inte, för de här grejerna kan man inte gå och bära på liksom. Entrada. Esa voz tan delicada no demuestra lo que tú haces con mi piel. Det tror jag att Karla inte med nu, för då hade det blivit en massa kaktusar. Jag känner att jag har fått luft under vingarna och kan välja fatta mina egna beslut här i livet. Man brukar säga så här: wherever I lay my hat is my home. Jag säger, wherever I plant my plants is my home. Jag tänker att någonting att lämna efter sig nu när vi åker hem här från Spanien skulle ju vara massor fina blommor och sådana här blommor som växer där för alltid, så kan vi komma tillbaka till vintern, till sommar, nästa år, två år, så liksom kommer vi liksom se de här planta blomma. Och ni som kommer att besöka restaurangen, när jag inte är här, jag har köpt en jättefin gardenia buske. Det här för mig, när den börjar blomma, för den har ju, den liksom doftar ju vackert, jag vet inte vad jag ska säga. Den här kommer att fylla restaurangen med mig, när jag inte är där. Sen har vi köpt stora vita krukor, jag kan kolla på dem här också. Här köpte jag. Precis, såna här har jag tagit. Jag tänker som liksom man ställer utanför restaurangen med sköna så här Mediterranean växter som blommar lite då och då, som får liksom växa sig höga. Tycker jag är fint. Och i de här krukorna, då har jag valt, den här kommer jag ihåg, inte hibiskus, det heter något annat. Nej, men schysst här medelhavsgrönska som blommar lite då, de fina blommor. Här, precis, de här har vi valt. Så här, så det är liksom vita, rosa och så växer de. Ja, så kommer de att växa upp så här fina, blir fina stora medelhavsbuskar som blommar lite då och då. Det fanns en stor där borta, sen kan vi se. Så här. Det är fina. Så växer de så. Det är skitsnäckt. Sen går det ju åt sjuka mängder med både basilika och mynta. Så jag tog två stycken tråg så här då, så vi ska plantera med både basilika och mynta som vi har, så att vi liksom har färskt. Det går inte springa och köpa det varje dag. Alltså det är, vi har ju till och med snott av grannen som planterar utanför för att som det går åt. Förhoppningsvis får vi leverans på det idag. Kanske annars imorgon. Men nu, vi ska gå och möta upp Franjo. Innan vi möter upp Franjo så ska ni få hänga med. Jag har haft problem i Torrevieja. Och att hitta någonting. Man är sugen på någonting. Fast food, gott, snabbt. Det finns typ inte. Det har varit jättesvårt. Men jag har hittat ett pizzaställe som har förvånansvärt god pizza. Jag är ingen fan av den här Pizza Hut-stylen. Det här är någonstans emellan napolitansk, vanlig förortspizza och Pizza Hut. Men pepperonikorv och dippa. Ni får se. Vi går dit och tar en liten pizza innan vi träffar upp Franjo. Let's go. La Rita. Ja, här är det.
mejores ingredientes, mejor pizza. Papa John's heter det i alla fall. Jag vet inte om det är amerikanskt eller om det är någonting som man hittar på här. Hur som helst, jag är ingen fan av de här liksom Pizza Hut-pizzorna oftast. Så jag liksom vågade testa den här. Men sen var det en kille som kom till mig med det här. Han bara, smaka. Och jag bara, wow, vad är det? Han bara, det är Papa John's. Jag bara, helvete. Vad goda de var. Så det här är ett bra tips på om man är sugen på någon fast food. Och tänker att det ska vi äta nu. Alltså, jag är så hungrig och törstig just nu. Jag har inte käkat någon frukost då. Och då blir det lätt så här när man är liksom hungrig och törstig att man beställer mycket mat. Och sen kunde jag inte bestämma på drickan så det blev både en vatten, cola och sen det här. Och jag har druckit sjukt mycket nu den här sommaren i Spanien. Aquarius. Det är som... det finns en annan smak också som är lemon. Det här är apelsin. Alltså de är egentligen äckliga. Men ändå goda. De smakar typ som, jag vet inte, ni som är lika gamla som mig. När vi var små, då fanns det ju inte energidryck på samma sätt. Utan då köpte man, det fanns ju liksom energidryck i pulverform på påse som man blandade. Om ni kommer ihåg, sportdryck. Typ så smaken. Ja, jag beställde i alla fall en pepperoni-pizza. Den har jag tagit ett par gånger. Den är bass. Och sen såg jag att de hade en ny grej på menyn. En Philly cheese steak sandwich pizza. Och det. Vi ska träffa upp Randy här alldeles strax också och dra och käka. Så det här blir lite förrätt. Ja. Hur mår man? Ja, men för den är... Det jag gillade med den här pizzan. Det är liksom som någon sorts blandning mellan liksom Pizza Hut... Och vanlig förortspizza, men ändå liksom lite fluffig. Ska se om den går att äta nu medan den är så varm. Åh, vad varm. Honey mustard. Men hur som helst, pepperoni-korvarna, de har ju... Kanske kan vara lite tjockare, men de har ju det här liksom som man gillar. När det koppar sig och att det blir liksom en liten samling i pepperoni fontän där i mitten. Som ligger och flyter. Och med crunch på sidorna. Halvkrispig deg, tomatsås, ost, pepperoni. Mm. Det är inte 800 grader slice. Men det är en god pepperoni-pizza. Jag gillar också att man får lite kant. Lite kantig på sås till pizzan. Mm. Mm. De har goda såser här på Papa John's. Speciellt den här garlic... Garlic dipping sås som de har är brutal. De påminner typ om bearnaisesås. Även fast det är garlic, jag vet inte varför. Mm. Nej, men jag gillar det. Det är en bra pizza. Eller så är det för att det är svårt att vara kräsen här i Torrevieja liksom. Det finns inte så mycket fast food och så här, som lägger verkligen... Det saknar jag verkligen. Det kanske kan bli ett senare projekt här i Torrevieja. Men en fast food som ändå har liksom lite känsla och finns något hantverk och tänk bakom det. Här, jag vet inte. Kebaben, korv, alltså det... Nej, det finns inte. Nu fan har jag till och med bestämt mig här i mina tankar, så det blir, jag ska öppna en fastfood här nere också. Torrevieja behöver ett bra fastfoodställe med lite tunnbrödsrullar, med korv, hamburgare, skön pizza. Det får bli till nästa sommar. Okej, okay. Vi kollar det här då. Det här har jag aldrig provat. Cheese steak sandwich pizza äter den. Konceptet känner jag igen. Det är ju libanesisk manouche. Det är liksom bröd, ost, vikt. Men här har de lagt till lite beef och jalapenos också. Ah. Pepperoni-pizzan är min favorit. Men nu ska jag käka upp. Sitta och njuta av stunden. Sen tänker jag ett litet... jag skulle hämta Franjo klockan 2. Skulle dra. Han är försenad. Jag tänker att vi ska käka upp nu.
Sen blir det dopp i havet och sen ska vi hämta Franjo. Ja, som ett brev på posten. Yes. Så blev de blixtsnabba med leveransen. Det här kommer att bli bra. Fan ska de få upp dem här? Que mueve el movimiento, eso significa que tu cuerpo también me han contado que a ti te gusta el. Ja, det är synd att ni inte har doftkameran på, för det doftar liksom medelhavsväxter och sen de här basilikerna som är i blom här, det är bara doftar nog sjukt basilika. Vi skulle ha en med mynta också, men de kom, tur att jag var snabb där. De hade tagit med pepparmint istället för vanlig mynta. Kolla här, ska visa. Här, den såg ju fin. Så när jag kollade på mig, jag bara, fan, det här ser inte ut som. Och det är liksom verkligen, där är tuggummi. Den går inte att göra några goda drinkar på. Och inte ha på läbnen heller. Sen vår bästa blomma vi har köpt, som jag hoppas ska vara här år ut och år in. Det är den här. Gardenian. And this need a lot of water? Yes. Every day? Every day. Every two day. Fan vad jag skulle vilja att det här var hemma. Ja, ja. Någon dag. Så har jag plats med mig hemma också. Okej, nu är blommorna planterade. Det har varit snyggt. Ja, det är jättefint. Det kommer oliver. Och nice. Nu ska vi gotta oss. För det här är sista middagen vi kör nu. Sen åker jag hem till Sverige. Så du kommer sakna dig. Ja, så det blir en sista inspiration. Men jag kommer tillbaka snart, jag kommer tillbaka om en månad. Ja. Då är det löjromskalas. Det kommer bli spännande, ja. Löjromskalas. Nej, men jag tänker att vi ska köra löjromsfestival. Nu, vi ska åka upp till Kalix och se när de fiskar löjromen, vara med och liksom i processen. Ja. Sen kommer jag tillbaka med en tjej, duktig kock, och så ska vi köra löjromsfestival. Men nu så ska vi på inspiration. Vi ska på en restaurang som är, jag vet inte om de har fått Michelinstjärna eller på väg och ska få en Michelinstjärna. Jag har i alla fall fått en stark rekommendation av en riktig livsnjutare, precis som oss. Mm. Att det här stället är banger. Wow. Distrikt 41 heter det. Och det ligger här i Alicante, precis runt hörnet här. Ser nice ut. Det här kommer att vara nice. Hello, hey, I'm Roy. Danny, nice to meet you. Nice to meet you. This is Franjo. Franjo. Hey, nice to meet you guys. This is Ben, camera Ben. Hi, cameraman's friend of Patrick, right? Yes. Good, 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 good. He called me that you guys came, so yeah. Let's go. Let's go. Här har vi Danny som är en av ägarna på District 41. Correct. Yeah. We have a common friend who like the good stuff in life, just like me, probably just like you. Yeah, we're in the same team, correct? Yeah, we're in the same team. So he put us here. So tell us, what can we expect today? Wow, what can we expect today? I think we're gonna surprise you with some nice combination between food, wine, and our hospitality. We're doing that already for 3 years. Yeah. And today we're gonna host you for an eight course menu. Yeah. We have a big barbecue of 800 kilos. 800 kilo barbecue. Yeah, and we don't want to use it like too much, so we have some elements from the barbecue over there. For example, one of the fish dishes. The fish didn't touch the barbecue, but the sauce did. Okay. So that's how we play around with our flavors of the barbecue. There is like a scent of like smokehouse in here. Correct. Correct. Yeah. So that's a little bit about District 41 and what we like to do. It's like food, wine, friends, and having a good time. Let's say. So here we are. So as I usually say, show us your magic and give us something spectacular. On my way, buddy. Thank you. Då har vi fått in första lilla snasket här då. Det här var ett potatiskrisp
med hummus och pico de gallo. Den kombinationen såg man inte komma. Ska man ta sig kepsen på restaurang kanske? Hummus och pico de gallo. Fräscht. Är det? Det kanske vi kan hitta på någonting sen, alltså i framtiden. Alltså jag tänker på den här labben som vi kör. Tänk att köra en hummus och pico de gallo. Det är fräscht. Citronzest. Det som slår en direkt när man kommer in hit, det är ju den här alltså otroliga nära hemmakänslan. Alltså de är liksom så, du vet, de är glada, gästvänligheten är på topp. Det är ju så viktigt alltså, när man går på restaurang. Man vill ju känna sig hemma och välkommen och allt sånt där. Exakt. Ja, och det tycker jag de prickade, det prickade de in ganska hårt här. This one says cucumber and creme fraiche, start with that. Yeah. And at the end we have the spicy one with tomato and jalapeno peppers. They're already loose, just like sliding it. So you recommend start with this one? Yeah, correct. That's the first one. Okay, so grillat ostron med olivolja, creme fraiche och gurka. Ska jag berätta en sak? Ja. Ah, det är inte första gången. Va? Ja. Ah. Det var tur att jag fick grillat ostron då. Ja. Ah. Det är enklare. Ja. Ah. Wow! Känner du hur den där olivoljan, fettet i den, det smeker hela gommen. Mm, vad gott det var. Mm. Vad var det för röra det? Jalapeño var det. Stämmer. Mm. Vi kanske borde börja med lite ostron på restaurangen. Sjukt fina ostron, jag vet inte vad det är för sort det här, jag har aldrig sett. Jag har aldrig sett sådana här skal. Inte heller. Jättefint. Vet du vad jag gillar med det här? Alltså oftast när man går på Michelin-restauranger eller folk som vet, har ambitioner om stjärnor och sådär. Vet oftast är det ganska skitnödigt. Mm. Du vet, det blir lite förprätt då. Det här har den här avslappnade känslan. Man känner sig hemma. Men så har de alla detaljerna. Du vet, fina material. Servisen, alltså en låda kol eftersom den är grillad. Det här var bra. Det här är Noman och Lin klass alltså. Ja, vi dricker alltså ett vin som är lagrat på 90 år gamla chestnuts, kastanjefat. Kastanje. Ja, det här är lagrat på 90 år gamla kastanjefat. Det var jättespeciellt. Jag tycker det är lite så här svavel. Så den här har de en rätt som nu kommer den, som den är liksom matchar med. Ja, då har vi alltså en pilgrimsmussla med en grön ärtspuré, musslor och svart vitlök. Och sen är det någon typ av råsallad. Ja, fänkålskrediuté. Det var balanserat och fint alltså. Fänkål är gott till fisk och skaldjur alltså. Alltså det händer ganska mycket i tuggan. Vi har den här Lena Ert purésåsen. Pilgrimsmusslan är stekt till perfektion alltså. Blåmusslan och sen fänkålen tycker jag den bara lyfter upp allt. Nu ska vi se hur det provar med vinet. Wow. Kolla nu. Ta den och sen lite mer. Nu kommer du se, det kommer smaka ännu starkare. Känner du vet, de ligger på precis samma nivå. Och då höjs allting upp. Och nu kommer och sen om du dricker vinet nu igen så kommer vinet smaka ännu godare. Känner du vad fint det blir tillsammans. Det här har Nicke lärt mig. När allting ligger på samma nivå då lyfter det. Jag vill ha mer. Nej, mera. Det är kraftiga så här, tanniner i den. Alltså det känner du det här att det drar i käkarna. Att det liksom är, det blir nästan torrt i munnen. Så här. Det behöver man om man ska äta någonting fett. Så nu det som kommer nu förmodligen kommer vara någonting liksom riktigt fett. Som kommer lösa upp hela grejen.
Tú me ves como nadie más bebe. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más bebe. Beef shoulder, chives. And what? And a sauce made of bell pepper and goat milk. Bell pepper and goat milk. Alltså getost och paprika. Maybe paprika as well in Sweden? Ja, ja. What have a good meal in Swedish? Smaklig måltid. Smaklig måltid. Ja. Yeah. Okej. Okay. Mm. Det här var de minsta tomaterna jag sett i hela mitt liv. Mm. Vi måste hitta deras, vi måste fråga efter hans leverantör. Måste de vara goda? Mm. Det är för det sjuka. Den här kombinationen med paprika, getost, den här rökta shoulder axeldelen av kost. Jag skulle vilja ha det här i en macka. Alltså det var så gott, det känns som en mackfyllning. Mm. Och sen kycklingskinnet. Det är bara lyfte hela grejen. Och pickles. Var det också. Alltså det är livsfarligt att gå och äta hungrig på sådana här ställen som serverar sådana små portioner. Den här hade verkligen allt alltså. Krämigt, krispigt, salt, sött, kallt, varmt. Men det här kycklingskinnet, det passade så jävla bra. Like I promised, goose pepper with fennel and white pepper. White pepper? White pepper. The foam is made of white pepper. No. Enjoy. Okej, det här är lite kul. Fan, jag gillar ju inte anklever. Nej. Häromdagen var vi och käkade anklever, men då tyckte det var gott. Ja, det var gott. Men det var ja. Lite, nu ska jag säga. Och det här vinet som de parar med det här, det är inslag av sherry. Och körsbär och anklever, det är ju en så här klassisk. Det jag är lite orolig över, det är att det är ett vitpepparskum. Vitpepparskum. Och det finns inget jag hatar mer på min gastronomiska karta än vitpeppar. Men vi provar. Och så är det fänkål i det här också. Du gillar inte fänkål eller? Nej, inte fänkål. Okej, okay, wow. Det här kommer att vara mumma. Åh. Oh. Mm. Mm. Franjo. Mm. Mm. Wow. Mm. Är det nötterna som får att smaka? Det är solrosfröna som pippar upp den. Ja, ah, wow. Kolla här. Det känner att det smakar lite så här nötigt, brynt smör nästan. Det är de här rostade solrosfröna. Det är de som piffar upp hela grejen. Nej, wow. Mm. Prova med den här. Åh. Känner du den nötiga växer? Åh. Oväntat. Gott. Men det är så här fett och krämigt och nötigt. Exakt. Och sen fänkålen, den bara fräschar upp det och gör crunchy. Och fänkål, så jag gillar inte det. Ja. Vilken kombination alltså. Alltså rostade solrosfröna, de verkligen höjer hela upplevelsen. Det gör att det blir liksom smakar nästan brynt smör. Otroligt. Det var överraskat gott. Here you have brown butter. Yep, we do. And this one we do. And this one you have brown butter. Det här är piggval. Du älskar, ja det här är piggval. Ja, här blir det någon liten favorit här. Som kom. Det är alltså en piggval med enbär och brynt smör kräm från posifonen. Och sen en lökfond tillsammans med karamelliserad lök, rostad lök. Alltså lite salt skulle man behöva på fisken. Mm. Men det var jättegott. Ja, det gott. Mm. Passar bra. Brynt smör är så jävla gott alltså. Jag ser det. Jag märker det. Ja. Alltså konsistensen på piggvar, för ni som inte ätit det, den är liksom... Den har lite bite, men sen bara släpper den igenom tänderna. Och det är liksom mjäll och fin
krämig, men tillsammans med brynt smör, lök, rostad lök, krispig lök, konfekterad lök. Det blir så här symfoni. Jag håller det. Det är redan laddat upp. Är det så att vi inte blir mätta här nu, så har Fran ju lyckats stacka ut ett tacoställe åt oss här i Alicante som vi ska besöka sen efter. Det blir efterrätt där. Det funkade jättebra med det orangea vinet. Alright. Okay guys, here we go. Pork. The sauce is made of garlic and almonds and pumpkin. Smoked mushroom. Enjoy. Got. Wow. Det här ser man inte så ofta hemma i Sverige. Alltså en ett fläsk som är liksom tempat kanske till max 60 grader alltså. Det var helt otroligt gott. Ja. Åh, vad är det här för god? Det här smakar typ kolasås alltså. Måste fråga vad det är. This is jus. Jus. We reduce it and then we break it up with butter again. And the white? Ajo blanco. Ajo blanco. Yeah. Ajo blanco, yeah. Garlic sauce. Garlic sauce. Det är fan, de här mandlarna, va? Var det... Smaka den här. Den här är rök. Fan, de går åt snabbt tallrikarna här alltså. Men det var som att dra liksom... Den får åka liksom en liten resa här. Genom, först genom vitlöksskummet. Sen har vi jus. Med lite liksom monterad med massor smör, förmodligen brynt smör. Och sen pumpa purén med mandlar. Och så är slutstation munnen. Jag slutar med det sen. Wow. Ja. Det var verkligen gott. Det är någonting som alltså, man gillar hela miljön här inne. Skön musik, bra akustik. Alltså hörru, även fast det är hög musik här inne, så hör man ju fortfarande varandra när man pratar. Och ska vi prova det med vinet då? Nej. Bravo. Ja. Det var... Riktigt nice. Mycket bra. Lite vitbröt och... Ja. Nej, men alltså det... Men det är det. Det är därför vi inte är Michelin-restaurang. Alltså vi har suttit och pratat om det mellan rätterna jag och Fran gör. De här har ju liksom uppenbarligen stjärnambitioner. Alltså de vill liksom ha Michelin-stjärnor och så här. Vi har ju typ trippla storleken på våra portioner. Och sen precis som du sa nu, hur fan det var gott det hade varit med lite bröd här. Ja, ja, men vi serverar ju våran mat så att man kan äta och plocka och... Då blir man riktigt mätt. Ja, det blir man. Folk rullar ut. Ja, exakt. Nej, men jag vet inte. Jag gillar mer det här. Jag är lite så. Jag gillar ju det här. Massa tallrikar på bordet. Mycket mat. Nu är det en i taget. Alltså våran style är ju mera, du vet. Massa tallrikar på bordet och sitta och plocka och dela med varandra. Hela det här projektet är liksom passione. Så då vill man... Som en riktig taco som ska grisa ner. Ja, men man vill att då vill man liksom, man måste äta. Passione. Passione, exakt. Ja, jag håller med där. Men det är ju gott att äta med kniv och gaffel också. Vad är det? Var gott. Ja, det var gott. Jättegott. Wow. Great smell. Wow. Fan, det här var ett bra vin alltså. Eller hur? Grejen är att nu serverar de sitt vinpaket. De serverar ju liksom ett glas till varje rätt. Vad är uppe nu? Sjunde rätten? Ja, så det är det sjätte. Vi har ju druckit 7 glas vin. Ja. Så det är inte konstigt att... Det bara blir godare och godare. Ja. Hur kommer att sluta det här? Ja, det var bra. Fräscht. Let's go. Larito. Oh, this is my cup of tea. Wow. So, Ray.
macadamia, source of smoked butter, salicornia. Stingray. Wow, stingrocka, kaviar och rökt smör. Mm. Alltså stingrocka, kaviar, kycklingskinn, lök och rökt grädde. Wow. Now we're talking. Fan, riktigt fint. Riktigt fint. Ja, du fick kaviar. Mm. Alltså vilken grej med det här. Rökta såsen. Mm. Vilken jävla fisk. Undrar vilken del av fisken det är. Rockham, vad kallas man? Stingrockham. Alltså vingarna. Ja. Men det, är en, det passade perfekt med kaviar. Ja. Så nu har vi blivit serverade en klassisk holländsk efterrätt. Jag har varit i Amsterdam till exempel. Då serveras ju den här utan fyllning i mitten. Utan det var liksom bara två tunt pressade våfflor med lite kolasås på toppen. Men nu har de ju fyllt upp den här med gräddkolaglass. Jag känner att den här måste man nog äta sådär. Jag tror det. Exakt. Mm. Det här var en så här barnsligt god dessert. Ja. De hade lite russin in också. Det är sultanrussin. Wow, det här var muskatell. Muskatell. Den är lite så här blommig. Mm. Undrar vad hon kommer att servera till det här. Ja, det gör jag undrar med. Fried bread, caramelized vanilla onion, bone marrow, lychee and pear. Enjoy. Okej, det är spännande. Det är lychee, päron, friterat bröd, någon sorbet och benmärg. Här har vi benmärgen. Här. Mm. Det låter ju spännande. Ja. Men det var inte min grej riktigt där. Det är inte grejen med heller. Lychee-glassen var helt sjukt god. Ja, inte min grej heller, men... Nej, det var inte min favorit. Ja, det var den sista rätten för idag. Distrikt 41, är ni i Alicante och vill komma till ett mysigt ställe, en härlig matupplevelse och ett fantastiskt vinpaket. Alltså, ja. För det var det. Faktiskt. Det var en riktig åktur, så att säga. Kom till Distrikt 41. Ciao. Hej då.